framförallt hej allesammans. Trevligt. Är det någon här som följer Emmy som är sådär liksom, ja men henne här, jag kan allt om hela hennes liv eller? Jag gör mig inte nervös nu. Nej, precis. Det kan jag ju. Nu har jag ju verkligen varit inne och följt det lite grann, så ja. Kul. Du, var, alltså, du driver 3 bolag i, ja. I Malmö. Vad är det för några bolag? Ja, men det är lite blandat. Mm. En är en webbshop där vi säljer skor, för jag älskar skor. Sedan så driver jag ju Emily Wallis AB som driver mina sociala medier. Mm. Sen har vi en mediebyrå som jobbar med social media marketing, som ju främst jobbar med marknadsföring till våra egna företag i dagsläget. Ja. Och sen har jag då valt att investera i ett nytt bolag, så egentligen är det 4. Ja, det är satt det här nya fitness. Ja, precis. Exakt. Träning och hälsa har ju verkligen hamnat mig varmt om hjärtat just nu. Mm. Ja, men, och liksom, om man tittar, ja, men det är ju logiskt att du går in, du är så duktig själv på sociala medier och nu lär du andra att göra det också, så det hänger ihop alltihopa. Men det känns som du är väldigt passionerad och vill mycket, du jobbar mycket och liksom får också ett tvåbarnsmamma i det hela. Får du ihop det? Ja, men det tror jag. Mm. Jag jobbar mycket, extremt mycket. Men jag jobbar väldigt tidsoptimerat. Följer ett tidsschema från morgon till kväll. Mm. Och har mina älskade to-do-listor. Utan de överlever jag inte. Nej. Och sen så då startar du liksom den här bloggen och alla de här ja, kanalerna där man liksom kan följa dig. Mm. Liksom, var det någonting, alltså, vad var liksom idén, när satte du igång med hela den? Det är väl, nu ska vi säga, 5,5 år sedan jag satte igång. Mm. Främst var det egentligen för att jag ville, alltså jag älskar snygga bilder och allt det också, men jag vill också få ut i text att allting inte är så himla perfekt. Jag får alltid höra bara, wow, vilket perfekt liv. Och så här, ja, fast det är ju inte så. Det är så många människor som när vi går hem och stänger dörren så mår vi dåligt. Mm. Och jag ville liksom dela med mig av det. För att det har kantrat mitt liv hela sedan jag var liten. Mm. Delade du med dig redan från början? Eller var det någonting som liksom kom senare? Nej, utan jag har faktiskt valt att dela med mig redan från början av min psykisk ohälsa. Och hur det har gett mig utmaningar i vardagen. Mm. Mm. Och liksom när du säger psykisk ohälsa, vad har det, liksom, vad har det varit för dig? Min psykiska ohälsa är främst panikångestattacker och depressioner. Mm. Panikångestattacker är egentligen det som drabbar mig hårdast i vardagen och det som gör kan sätta hinder, så att säga. Mm. Ja. Och det är någonting, alltså, som jag förstod det, så är det någonting som du har tagit med dig. Det har liksom funnits där alltid. När hade du din första liksom tunga period eller panikångest? När jag var 12 år så försökte jag ta mitt liv första gången. Så det är väl egentligen då jag själv minns att jag började må extremt dåligt i mitt liv. Och insåg ganska så snabbt att jag kommer nog aldrig må på topp någonsin. Utan det här är min lott i livet. Det är min psykisk ohälsa. Ja. Kände du också, jag var i Almedalen och följer ju då det här psykiska ohälsaspåret liksom, och de starkaste panelerna, det är ju ungdomarnas paneler när de berättar om den här ensamheten i den här processen, att man är så ensam och man har ingen att prata med. Kände du också dig väldigt ensam i det, eller hade du någon som kunde stötta dig? I min uppväxt hade jag ju inte det, utan det är ju... Nu kommer jag från en generation som kanske tycker lite annorlunda, eller jag hoppas att vi kan idag se lite mer positivt på att våga prata öppet om psykisk ohälsa. Men man skämdes liksom lite över att jag hade försökt ta livet av mig, att jag mådde psykiskt dåligt. Och det, liksom, det vill man gärna tysta ner, vilket gjorde att man började själv skämmas och vända sig väldigt mycket inåt. Och jag var extremt ensam, fast jag har aldrig visat det utåt. Utan utåt sett på skolan så var jag skithipp och jättekul. Och sen när jag kom hem så ja, men grät jag hela kvällarna långa. Liksom. Men det där är ju en utmaning att vi sätter på den där masken. Ja. Liksom, och då kan vi ju heller inte få den hjälpen som vi behöver. Ja. Men någonstans så liksom vänder det för dig. Eller åtminstone du börjar liksom att krypa upp ur det där hålet. Hur gjorde du och när tycker du själv att det började hända? Främst faktiskt när jag började att kunna inse att det fanns ett liv utanför min familj när jag flyttade hemifrån så började jag inse att det är dags att ta tag i sitt liv och jag insåg ganska snabbt att jag inte kunde ha ett 7-4 jobb för att jag hanterar inte det helt enkelt och började med egna företag och jobbade lite extra hos min pappa och
på den resan har det varit. Mm. Så jag har fått skapa mig mina egna förutsättningar utifrån hur jag mår och vad jag kan göra. Så att, ja. Men det är väl ganska klokt egentligen att landa i liksom någonstans att okej, så jag kan nog inte vara på en arbetsplats, en traditionell arbetsplats. Liksom, att man får den insikten, men man inte faller i offerrollen bara för det. Utan att man liksom kan säga okej, då får jag skapa någonting annat. Och det har liksom varit ditt drivmedel till att sitta här idag och stråla. Ja. Men det har inte alltid varit lätt. Det är väldigt enkelt för mig idag att säga att idag kan jag leva med det. Men jag har också skämt så otroligt mycket för det. Mm. Jag har liksom tyckt det var pinsamt att säga att jag har ångest, jag har panikångest och sådär. Så att det är egentligen någonting bloggen och sociala medier har faktiskt gjort att jag har vågat dela med mig av. Jag har fantastiska följare som har pushat mig till att liksom våga berätta mer och inte skämmas liksom för den jag är. Mm. Men det känns också som det kommer en generation nu som är mer öppen kring det. Just på grund av att det är många av er som har valt att dela med sig. Så att det finns lite hopp i det. Ja, jag hoppas det. Och jag hoppas att man kan bringa hopp att det, liksom, det går att leva ett liv trots att man har panikångestattacker, att man har depressioner och att man kan göra det bästa av livet ändå. Det finns dagar där jag absolut inte vill gå upp ur sängen, men det finns också dagar där jag bara verkligen älskar livet och vill gå upp ur sängen. Så det är väl mer att man liksom kan visa att det är okej att må dåligt och det är också okej att säga att, för jag brukar säga så här, att jag har en väninna, hon har migrän. Hon har inga problem att säga att jag har migrän idag, jag kan inte komma. Alla bara, här, men det är ingen fara. Stannar du hemma, så förstår de det. Och så nu brukar jag liksom, jag kör all in. Ja, men jag har panikångest idag, kan inte komma. för att det ska liksom normaliseras. Att det ska inte vara svårare att säga att ja, men idag mår jag inte bra. Nej, för svårare är det väl egentligen? Alltså, det är ju inte det, men ändå liksom, så tar det emot och det är jättekonstigt. För det är väldigt sällan du får ett samtal från någon och säger nej, jag kommer inte då för jag har ångest. Utan det är ofta men jag har ont i huvudet eller jag är förkyld. Och ändå så lever var tredje människa i Sverige med någon form av ångest och depression. Mm. Så det går ju inte ihop. Nej, och sen är det väl också, alltså, det är ju ingenting som man kanske blir av med, utan det följer en igenom livet. Men det handlar mer om att bara acceptera, också för, dels att kunna prata om det utåt, men också att kunna acceptera att idag är en dålig dag och det är helt okej. Okay. Exakt. Och landa i det lite, för det tror jag liksom, det var många av de här ungdomarna i Almedalen som sa när man frågade dem, vad har varit det jobbigaste genom hela den här processen? Och då sa de, jag kan knappt säga det utan att själv börja gråta, men då sa de alla mammor som ville fixa oss. Och då var det just det här att mammorna ville så gärna att, ja men nu är du väl glad? Mm. Är du glad nu? Ja men nu känns det bra i skolan, nu är du glad. Och sen så skulle man då dels bära sin egen sorg och sen så skulle man bära liksom sorgen att göra mamma besviken. Mm. Istället för att, som någon sa till mig, liksom att du måste bli mer en sån här jaha mamma. Så att när de säger att de är ledsna så bara säger ja, jaha. Liksom så att, och det har jag fått verkligen tagit till mig. Liksom, hur viktigt det är att om du säger att du har panikångest, att man bara känner liksom, ja, så kan det ju vara. Precis som du kan ha migrän. Ja, men precis. Och det är jätteviktigt. I mitt arbetsteam så ibland så har vi det ganska roligt. För jag vill ju aldrig att vi ska avbryta någonting. Utan ibland så står jag liksom i fönstret och bara, men vi fortsätter mötet. De bara, okej. Okay. Tittar lite halvkonstigt, men de börjar vänja sig liksom vid det. Och precis som du säger, att man inte gör så stor sak av det. För det är alltid så bara, ja, men varför har du ångest? Alltså, ja, det finns ingen speciell anledning. Men är du säker på det? Kan du verkligen ha ångest utan att det är någonting? Ja, men det är ingenting. Sluta. Har du lärt dig liksom teknikerna också liksom att bara stå i dem, att inte hålla på både liksom mentalt och liksom pratmässigt, att bara känna att de får bara liksom vara där också lite. Framförallt att avbryta dem. Om vi pratar om panikångest så är det viktigt att avbryta dem. Och jag försöker oftast att förhindra dem. För att annars och förebygga liksom. Precis. Och det finns ju massa olika tekniker för det. Jag har ju varit inom psykiatrin sedan jag var liten. Så jag har fått många KBT-behandlingar. Jag försöker verkligen att hantera det. Men min öppenhet och att jag faktiskt alltid med alla människor jag möter och alla jag möter här idag, att det har gjort det lättare. För ibland kan man få panik över att jag får inte få panik nu. Utan om jag skulle få panik nu så kan jag bara, nej, jag har panik nu. Då tar jag över. Ja, precis. Hon får ta över, jag går nu. Nej, men att man liksom vågar känna sig avslappnad i sin sjukdomsbild. Liksom. Det finns ju en väldigt vacker formula där man pratar om att pain times resistance equals suffering.
Och vad man pratar om där är ju att smärta kommer vi ju alla att ha från och till. Men det är när vi motarbetar smärtan som det blir till lidande. Och kan man istället acceptera smärtan så är det ju bara smärta. Liksom, och då får man bara stå i det. Och som vi kommer att höra sen, då är det ju bara en massa tankar omkring det. Exakt. Så att, vad härligt. Och sen någonstans så känner du liksom att nu har du grävt dig upp. Och nu har du liksom hittat dina verktyg. Och då skulle du vilja pay it forward, som det så fint heter. Ja. Då letade du efter en organisation som du kunde gå in och hjälpa till lite i. Precis. I och med att jag själv... Min psykiska ohälsa grundar sig i min uppväxt och jag kände att jag vill göra skillnad. Och om vi ska kunna göra skillnad i samhället så känner jag att det är barnen som vi måste rikta oss till. Så jag är ambassadör, stolt ambassadör för en rikstänkande organisation, en Maskrosbarn, som är en organisation som jobbar med barn som växer upp med föräldrar med psykisk ohälsa och missbruk. De finns idag i Stockholm och Göteborg och glädjeligen så kommer de till Malmö 2020 och det kommer vara ett fantastiskt stort initiativ som jag kommer vara delaktig i. Det finns ju såklart rikstäckande också med onlinecoach och så vidare. Där det kommer finnas ungdomsgårdar och där man kan hänga lite med kidsen och där barn med liknande situationer kan träffas och samlas utan att man behöver skämmas. För det är inte alltid så lätt att säga att min mamma och pappa dricker lite kanske för mycket eller min mamma eller pappa mår psykiskt dåligt och så vidare. Så det, och jag tror att om vi kan våga öppna upp redan i en tidig skede så kanske vi kan förändra. För att barn som växer upp i familjer med psykisk ohälsa och missbruk löper såklart större risk att själva bli missbrukare, att få psykisk ohälsa, att inte gå ut gymnasiet. Jag själv har inte ens gått ut gymnasiet. Så gick det bra ändå. Gick bra ändå. Men att man faktiskt, det finns förebilder för dem och att visa att det finns ett liv utanför skolan. Och alla de här röda sträckorna, alla mina lärare gick, hoppas inte någon av mina lärare sitter här nu. Men ja, så att, och det är många barn. Jag läste någonstans i din blogg att det är 500 000 barn som nu, är liksom... Precis, nu har det kommit en ny studie. Så nu är vi uppe i 600 000 barn idag som växer upp med föräldrar med psykisk ohälsa och ett missbruk. Mm. Och 600 000 barn, det är många barn. Om man då tänker på vad det kan göra i samhället längre fram så... är det någonting vi verkligen måste jobba för? Och det kan ju vara så enkelt som just det här med jag tror någonstans jag läste att du pratade om julen. Alltså ditt förhållande till julen. Och ja, gud ja. Berätta det lite. Liksom. Ja, alla högtider är ju extremt svårt för barn som växer upp i familjer med kanske lite udda förhållanden. Jag själv hatar julen. Jag älskar den utåt sett för att mina barn tycker om julen. Men vi har gjort så här i vår familj. Halloween har vi aldrig firat när jag växte upp. Så Halloween, då går jag all in. Alltså, det är helt crazy. Det är där har största. Du inga minnen. Där liksom. Har jag inga minnen. Men alla andra högtider så är det liksom det är minnen som jag inte vill ha att göra med. Däremot firar vi såklart jul och sådär. Men det är tufft på mig och sådär. Men där försöker jag berätta. Det är faktiskt en grej vi har pratat om på den här Maskros barn, att det går att skapa egna traditioner och det går att skapa nya härliga minnen fastän man har tråkiga minnen. Så där har vi min Halloween. Så om ni någon gång vill gå på Halloweenfest så vet ni vem ni ska vända er till. Ja. Det är verkligen, ja, det är, Och var hittar man Maskrosbarnen? Är det liksom någonting man blir medlem i? Eller? Det är det, man kan stödja som vuxen och som barn. Så det finns två olika knappar du kan trycka på, är jag vuxen eller om du är barn, och så kan man gå in där och det går att stötta. Och allt vi kan göra för barn är viktigt. Och jag har gått med i Mentor Malmö som finns i Malmö också, som är att jag kommer att träffa en ungdom någon gång i månaden och ta en fika och hänga och bara för att visa att vi finns där. Man ska aldrig vända andra sidan till liksom. För det är så jag är uppvuxen. Vilken fantastisk kvinna du är, Emelie. Tack snälla. Tusen tack för allt tack. Du gör och för att du är här och delar detta. Jättetack. Tack.